18 februari. Det här är slarvigt uppspel. Ja, det där är tyvärr en försvarstavla i Piteå. Och det är väl Anton Eriksson som gör det här målet. Det är tyvärr en riktig försvarstavla. Anton Eriksson passar fram till Oskar Pettersson. Ja då, resolut gjort. Men tyvärr missförstånd igen. Ja, det är återigen ett skäbbel i Piteå där två stycken spelare kolliderar. Och så här såg det ut när Fredrik Johansson gör 2-0. Det här är ju riktigt missförstånd. Och det är Hetta som spelar fram och det är väldigt snyggt. Han stoppar upp den där nättaket. Man ser att man har... Oj, oj, oj. Ja, det här är något av det sämsta jag sett i form av powerplay-spel. Det är ju otroligt vilket svagt spel Västerås presterar här. Och det var deras powerplay-formation man har inne. Ja, då, det är väldigt snyggt och det är återigen Erik Stenberg. Jag berömde tidigare August Thornberg som kommer upp och spelar fram den till Oskar Öhman.